Ja, det är helt snabbt läge, precis så. Stående coachi, precis. Precis så. Driv på, ner. Snurra på armlås på andra sidan. Akta triangeln här nu. Där ja. Pressa med din vänstra axel. Pressa med vänstra axeln. Skrål passera. Jag tar det.
så stark än när det ska man bli riksdags. Det är bra Fredda när du ser det här. Det är bra Fredda. Det är bra. Nu håller vi in armbågarna. Så ja, det där är bra press. Fredrik! Fredrik!